Lektion 1. Regniga dagar. Hej Anna, det verkar som om det regnar igen. Hej John. Ja, det har regnat hela dagen. Jag hoppas att det slutar snart. Jag gillar inte att bli våt. Inte jag heller. Men regn kan vara uppfriskande ibland. Det är sant. Det är trevligt att höra ljudet av regndroppar. Det är också en bra ursäkt att stanna inomhus och läsa en bok. Absolut. Jag älskar att krypa ihop med en bra bok på regniga dagar. Det är ett bra sätt att koppla av och varva ner. Har du några favoritaktiviteter för regniga dagar? Jag tycker om att titta på filmer eller prova nya recept i köket. Det låter kul. Ska försöka laga något nytt också. Det är ett utmärkt tillfälle att experimentera med olika smaker. På tal om smaker, vad sägs om en varm kopp te på en regnig dag? Åh, ja. En kopp te låter perfekt för det regniga vädret. Det är så tröstande och lugnande. Det hjälper definitivt att lyfta ditt humör på en dister dag. Jag håller med. Det är fantastiskt hur en enkel kopp te kan få dig att må bättre. Regniga dagar kan vara mysiga och fridfulla om du omfamnar dem. Du har rätt. Jag borde lära mig att uppskatta regnet mer. Ibland är det skönt att sakta ner och njuta av de små sakerna. Jag kommer att ha det i åtanke. Tack för påminnelsen. Lektion 2. Stöd och uppmuntran. Hej Anna, kan du göra mig en tjänst? Hej John, såklart. Vad behöver du? Jag har en viktig presentation imorgon. Kan du ge mig några råd? Absolut. Jag hjälper gärna till. Vad behöver du råd om? Jag vill se till att min presentation är engagerande och minnesvärd. Det är ett bra mål. Först, se till att du har en tydlig struktur. Hur ska jag starta presentationen? Börja med en fängslande öppning som fångar publikens uppmärksamhet. Några förslag till öppningen. Du kan börja med en tankeväckande fråga eller ett intressant faktum. Det låter som en bra idé. Vad sägs om huvudinnehållet? Dela upp det i viktiga punkter och stöd dem med exempel eller data. Jag kommer att se till att inkludera relevanta exempel. Vad sägs om visuals? Visuella hjälpmedel kan förbättra din presentation. Använd diagram eller bilder när det är lämpligt. Bra poäng. Jag ska förbereda några bilder för att göra det mer engagerande. Jättebra. Och kom ihåg att tala tydligt och upprätthålla ögonkontakt med publiken. Jag kommer att öva på min leverans för att se till att jag kommer över med tillförsikt. Det är viktigt. Förtroende hjälper till att hålla publiken engagerad. Tack för ditt råd, Anna. Jag uppskattar ditt stöd.
Du är välkommen, John. Jag tänker på dig under presentationen. Det betyder mycket för mig. Din uppmuntran ger mig självförtroende. Du har det här, John. Var bara dig själv och visa upp din expertis. Jag ska göra mitt bästa för att hålla en minnesvärd presentation. Tack igen, Anna. Inga problem, John. Lycka till. Jag vet att du kommer att göra det bra. Jag ska låta dig veta hur det går. Vi hörs snart, Anna. Lektion 3. Respekt och etikett. Hej Anna. Jag märkte något när jag väntade i kö idag. Hej John, vad märkte du? Vissa pressade och klippte i kö. Det är inte trevligt. Alla borde vänta på sin tur. Exakt. Det är viktigt att visa respekt och följa rätt etikett. Jag kunde inte hålla mig mer. Att trycka och klippa i kö är orättvist mot andra. Det skapar en känsla av frustration och kan leda till konflikter. Absolut. Vi bör behandla andra som vi vill bli behandlade. Det är en grundläggande princip om respekt och goda sätt. Ingen gillar att bli pressad eller få sin plats tagen i kö. Det är viktigt att ha tålamod och vänta på vår tur. Tålamod är verkligen en dygd. Det visar självkontroll och hänsyn till andra. Och det hjälper till att upprätthålla en lugn och ordnad miljö. Det är sant. Det är mycket trevligare när alla följer reglerna. Dessutom är det ett positivt exempel för andra att följa. Exakt. Respektfullt beteende kan skapa en dominoeffekt av vänlighet. Det är viktigt att komma ihåg att våra handlingar påverkar dem omkring oss. Ja, en liten handling av respekt kan gå långt. Så låt oss vara uppmärksamma på vårt beteende och behandla andra med respekt. Håller med. Det är ett enkelt men kraftfullt sätt att göra världen till en bättre plats. Bra poäng, Anna. Låt oss föregå med gott exempel och främja respekt i vårt dagliga liv. Jag är glad att vi är på samma sida, John. Tillsammans kan vi göra skillnad. Absolut, Anna. Tack för att du diskuterade detta viktiga ämne med mig. Du är välkommen, John. Det är alltid ett nöje att ha meningsfulla samtal med dig. Likaså, Anna. Var försiktig och låt oss fortsätta att sprida vänlighet och respekt. Lektion 4. Att göra planer. Hej Anna, jag har en idé till helgen. Vill du höra det? Hej John, säkert. Jag är i alla öron. Vad är din idé? Vad sägs om en vandring i bergen? Det låter som en bra plan. Jag älskar att spendera tid utomhus. Det kommer att vara ett härligt sätt att tillbringa vår dag, omgiven av naturen. Jag håller med.
Andas in frisk luft och njuter av den natursköna utsikten. Vi kan packa en picknick och äta lunch mitt i det vackra landskapet. Det låter förtjusande. Jag ska laga några smörgåsar och snacks. Perfekt. Vi kan hitta en trevlig plats att koppla av och njuta av vår måltid. Och kanske ta några bilder för att fånga minnena. Bra idé. Det ska bli trevligt att dokumentera vårt äventyr. Vi bör också ta med en karta och se till att vi håller oss på rätt spår. Säkerhet först. Vi vill inte gå vilse i vildmarken. Absolut. Låt oss också kolla väderprognosen i förväg. Rätt. Vi bör vara beredda på eventuella förändringar i vädret. Det kommer att vara ett roligt och uppfriskande sätt att fly stadens liv och rörelse. Jag ser fram emot det. Naturen har ett sätt att förringra själen. Det gör det definitivt. Jag kan inte vänta med att utforska skönheten i bergen. Inte jag heller. Det blir ett äventyr fyllt av lugn och ro. Låter som det perfekta sättet att ladda och uppskatta naturens underverk. Jag är glad att du är ombord, Anna. Det kommer att bli en minnesvärd dag tillsammans. Absolut, John. Låt oss få ut det mesta av det och skapa varaktiga minnen. Håller med. Tack för att du gick med mig på denna utomhuseskapad, Anna. Du är välkommen, John. Jag är glad för vårt fjälläventyr. Det är jag också. Låt oss göra oss redo för en fantastisk helg. Vi ses snart, Anna. Lektion 5. Miljömedvetenhet. Hej Anna. Har du sett de senaste nyheterna om klimatförändringar? Hej John. Ja, det är ganska oroande. Jorden behöver vår uppmärksamhet. Absolut. Det är en påminnelse om att vi alla har en roll att spela. Vi måste vara fast beslutna att skydda planeten för kommande generationer. Det stämmer. Små förändringar i vårt dagliga liv kan göra stor skillnad. Det är viktigt att minska vårt koldioxidavtryck och spara resurser. Vi kan börja med att använda energieffektiva apparater och ledlampor. Och genom att stänga av lampor och elektronik när den inte används. Exakt. Vi bör också begränsa vår vattenanvändning och åtgärda eventuella läckor. Att spara vatten är avgörande, särskilt i områden som står inför vattenbrist. Vi kan också välja återanvändbara produkter istället för engångsartiklar. Absolut. Ta med egna påsar och vattenflaskor för att minska avfallet. Och låt oss inte glömma återvinning. Det är ett enkelt sätt att minimera avfall från deponier. Lätt. Sortera vårt avfall ordentligt och återvinna när det är möjligt. En annan viktig aspekt är att bevara naturliga livsmiljöer och biologisk mångfald. Vi kan stödja lokala bevarandeinsatser och välja hållbara produkter.
Och låt oss inte underskatta kraften i utbildning och medvetenhet. Att dela information och utbilda andra är nyckeln till att skapa en grönare framtid. Tillsammans kan vi göra en positiv inverkan på miljön. Det är en kollektiv insats som kräver engagemang och uthållighet. Vi är skyldiga vår planet och framtida generationer att vidta åtgärder. Absolut, John. Låt oss vara den förändring vi vill se i världen. Jag är glad att vi delar samma engagemang, Anna. Låt oss inspirera andra också. Definitivt. John, vår beslutsamhet kan tända en global rörelse. Tack för att du diskuterade detta viktiga ämne med mig, Anna. Tack också, John. Låt oss fortsätta att öka medvetenheten och skydda vår planet. Håller med. Tillsammans kan vi göra skillnad. Ta hand om dig, Anna. Lektion 6. Gör reseplaner. Hej Anna. Jag har funderat på vår kommande semester. Hej John. Det låter spännande. Vad tänker du på? Jag har inte fattat något beslut än. Jag ville diskutera det med dig innan jag bokar något. Jag är glad att du vill involvera mig i beslutsprocessen. Naturligtvis är din input värdefull för mig. Jag värdesätter vårt partnerskap. Det är mycket omtänksamt av dig, John. Så, vad är alternativen? Jag tänkte att vi antingen kunde gå till stranden eller besöka en historisk stad. Båda alternativen låter tilltalande. Kan du berätta mer om var och en? Stranden skulle vara avkopplande, med sol, sand och vattenaktiviteter. Det låter underbart. Jag skulle kunna använda lite tid att varva ner och njuta av solen. Å andra sidan, att besöka en historisk stad skulle vara pedagogiskt och kulturellt berikande. Jag älskar att lära mig om historia och utforska nya platser. Det skulle vara en stor möjlighet. Det är sant. Vi kunde besöka museer, gå genom gamla gator och fördjupa oss i den lokala kulturen. Jag lutar mig mot den historiska staden, men jag är öppen för att höra mer om strandalternativet. Jag förstår. Låt oss väga för- och nackdelar med varje destination. Det låter som ett bra tillvägagångssätt. Vi kan överväga faktorer som väder, kostnad och tillgängliga aktiviteter. Absolut. Vi bör också tänka på reseavståndet och eventuella reserestriktioner på plats. Bra poäng. Säkerhet bör prioriteras när vi planerar vår resa. När vi har samlat in mer information kan vi fatta ett välgrundat beslut tillsammans. Jag uppskattar ditt samarbete, John. Det underlättar beslutsprocessen. Jag tror på gemensamt beslutsfattande och att ta hänsyn till varandras preferenser. Det visar respekt och stärker vårt band som resepartner. Det är det jag strävar efter, Anna. Låt oss fortsätta undersöka och diskutera våra alternativ. Låter som en plan, John. Jag är glad att se vart vi hamnar.
Jag också, Anna. Jag uppskattar din åsikt och ser fram emot att planera denna resa tillsammans. Likaså, John. Det kommer att bli ett minnesvärt äventyr. Låt oss hålla varandra uppdaterade. Definitivt, Anna. Vi kommer att fatta det bästa beslutet för oss. Vi hörs snart. Lektion 7. Utforska italiensk arkitektur. Hej Anna, jag har undersökt resmål och för mig sticker definitivt ett besök i Italien ut. Hej John. Italien är känt för sin rika historia och fantastiska arkitektur. Jag är fascinerad. Berätta mer. Tja, Italien är hem för ikoniska strukturer som Colosseum och det lutande tornet i Pisa. Det är verkligen anmärkningsvärda landmärken. Jag kan föreställa mig storheten och skönheten. Absolut. Och låt oss inte glömma de magnifika katedralerna, som Peterskyrkan i Vatikanstaten. Arkitekturen i dessa religiösa byggnader är imponerande. Jag skulle gärna bevittna det från första hand. Italien har också renässansmästerverk, inklusive Michelangelos David och taket i Sixtinska kapellet. Konstnärligheten och uppmärksamheten på detaljer i dessa verk är oöverträffad. Det skulle vara en dröm att få se dem. Och om vi utforskar städerna möter vi charmiga gator med unika arkitektoniska stilar. Jag har hört talas om de pittoreska städerna som Venedig med dess invecklade kanalsystem och vackra broar. Ja, Venedig är känt för sin romantiska atmosfär och fantastiska venetianska gotiska arkitektur. Det låter som en sagodestination. Jag kan tänka mig att ta en gondoltur genom kanalerna. En annan stad som är värd att nämna är Florens, känd för sin renässansarkitektur och museer. Florens är på min bucket list. Jag vill se Duomo och Ponte Vecchio-bron. Det skulle vara en arkitektonisk fest för ögonen. Blandningen av historia och skönhet är fängslande. Jag håller med, John. Det är fascinerande hur arkitektur återspeglar kulturen och arvet på en plats. Absolut. Italiens arkitektoniska underverk är ett bevis på mänsklig kreativitet och uppfinningsrikedom. Jag är övertygad, John. Låt oss börja planera vår resa för att utforska Italiens arkitektoniska skatter. Det låter fantastiskt, Anna. Vi kommer att fördjupa oss i historien och förundras över de arkitektoniska underverken. Jag kan inte vänta på detta äventyr. Italien, här kommer vi. Verkligen. Anna, det kommer att bli en oförglömlig upplevelse. Låt oss få ut det mesta av det. Tack för att du delar med dig av din entusiasm, John. Låt oss skapa varaktiga minnen i Italien. Tack också Anna. Din spänning gör resan ännu mer speciell. Lektion 8. Utforska aktivitetsalternativ. Hej Anna. Har du tänkt på vilken typ av aktiviteter som finns tillgängliga för vår semester? Hej John. Nej, det har jag inte. Jag är öppen för att utforska olika alternativ. Vad har du i åtanke? Tja, vi kan vandra i bergen, prova vattensporter på stranden eller till och med åka på en stadstur.
Vandring låter som ett bra sätt att få kontakt med naturen och njuta av hisnande vyer. Absolut. Det är en chans att utmana oss själva fysiskt och upptäcka dolda pärlor i vildmarken. Jag är inte mycket av en vandrare, men jag är villig att prova. Det kan vara ett äventyr. Det är andan, Anna. Vi kan börja med ett enkelt spår och gradvis öka svårigheten. Låter som en plan. Vilka andra aktiviteter har du i åtanke? Om vi väljer stranden kan vi njuta av vattensporter som surfning, snorkling eller till och med paddleboardning. Jag har alltid velat prova att surfa. Det verkar spännande och ett bra sätt att ha kul i vattnet. Det är en spännande upplevelse, Anna. Vi kan ta lektioner tillsammans och rida på vågorna. Räkna med mig. Jag är sugen på att rida min första våg. Vad finns mer på aktivitetslistan? För en stadstur kan vi besöka museer, konstgallerier, historiska landmärken och fördjupa oss i den lokala kulturen. Att utforska en stads rika historia och konstscen låter fascinerande. Jag är en stor beundrare av museer. Det är jättebra, Anna. Vi kan beundra kända konstverk, lära oss om olika kulturer och utöka vår kunskap. Jag ser fram emot det. Det är fantastiskt hur mycket vi kan lära oss genom resor och nya upplevelser. Absolut, Anna. Att resa öppnar våra sinnen och vidgar våra perspektiv. Så vi har 3 alternativ. Vandring, strandaktiviteter och stadsturer. Det är svårt att välja. Jag håller med. Varje alternativ erbjuder en unik upplevelse. Kanske kan vi kombinera aktiviteter från olika kategorier. Det är en lysande idé, John. Vi kan ha det bästa av alla världar och få ut det mesta av vår semester. Det handlar om att skapa en väl avrundad upplevelse och njuta av varje ögonblick. Jag kunde inte hålla med mer. Låt oss börja planera vår resplan och se till att vi har lite av allt. Låter som en plan, Anna. Vi kommer att ha en äventyrsfylld semester med minnen att vårda. Jag kan inte vänta med att ge mig ut på denna resa med dig, John. Det kommer att bli fantastiskt. Likaså, Anna. Låt oss göra denna resa oförglömlig. Vi har en fantastisk tid. Tack för din entusiasm och idéer, John. Tillsammans får vi ut det mesta av våra aktiviteter. Tack också, Anna. Din energi och vilja att prova nya saker gör upplevelsen ännu bättre. Det är ett lagarbete, John. Låt oss göra denna semester till en för böckerna. Absolut, Anna. Vi kommer att ha historier att berätta och minnen att hålla livet ut. Jag kan inte vänta med att skapa dessa minnen med dig, John. Låt oss komma igång med vår planering. Definitivt, Anna. Det är dags att förvandla våra idéer till verklighet. Låt äventyret börja. Lektion 9. Resans varaktighet. Hej Anna. När du planerar en resa beror det på hur mycket tid du har. Men jag skulle rekommendera minst 2 veckor. Hej John. Jag håller med. 2 veckor ger en mer uppslukande upplevelse och gott om tid att utforska.
Exakt. Det ger oss möjlighet att besöka flera destinationer och verkligen njuta av den lokala kulturen. Jag tycker att det är viktigt att hitta en balans mellan att se huvudattraktionerna och ha lugna dagar. Absolut. Vi vill inte rusa igenom allt, utan vill också få ut det mesta av vår tid. 2 veckor skulle göra det möjligt för oss att fördjupa oss djupare i de lokala sederna och traditionerna. Det skulle också ge oss chansen att våga oss utanför allfarvägen och upptäcka dolda pärlor. Jag älskar tanken på att gå av turistleden och avslöja den autentiska essensen av en plats. Det är där den verkliga magin händer, Anna. Att utforska mindre kända platser leder ofta till oförglömliga upplevelser. 2 veckor skulle också ge oss tillräckligt med tid att koppla av och föryngra oss under vår semester. Det är sant. Det är viktigt att ha stillestånd och inte känna sig överväldigad av en fullsatt resplan. Vi kan ha dagar tillägnad lugna promenader, njuta av lokal mat eller helt enkelt varva ner på stranden. Låter perfekt, Anna. Vi behöver stunder för att sakta ner och njuta av skönheten i vår omgivning. Och med 2 veckor kan vi planera dagsutflykter eller utflykter till närliggande attraktioner utan att känna oss rusade. Exakt. Det ger oss flexibiliteten att fatta spontana beslut och utforska bortom vår basplats. 2 veckor verkar vara den perfekta varaktigheten för en tillfredsställande och väl avrundad reseupplevelse. Jag kunde inte hålla med mer, Anna. Det skapar en balans mellan äventyr, avkoppling och kulturell nedsänkning. Det är viktigt att få ut det mesta av vår tid och skapa varaktiga minnen under vår semester. Absolut. Anna, 2 veckor tillåter oss att göra just det och få ut det mesta av varje ögonblick. Jag är glad att ge mig ut på denna resa med dig, John. Det kommer att bli ett otroligt äventyr. Likaså, Anna. Låt oss få ut det mesta av våra 2 veckor och skapa minnen som kommer att hålla livet ut. Tack för dina insikter och rekommendationer, John. Jag uppskattar din tankeväckande inställning till resor. Tack också, Anna. Din entusiasm och vilja att utforska gör resan ännu mer spännande. Det är ett lagarbete, John. Tillsammans gör vi denna resa oförglömlig. Absolut. Anna, låt oss börja planera och göra våra 2 veckor till en oförglömlig upplevelse. Lektion 10. Utforska alternativ. Hej Anna, kan du föreslå en webbplats eller app där jag kan bläddra bland olika alternativ för olika saker? Hej John, säkert. Har du hört talas om Explore Now? Det är en fantastisk plattform som erbjuder en mängd olika alternativ för olika intressen. Låter perfekt, Anna. Jag letar efter en plattform som ger ett brett utbud av val. Explore Now har kategorier som resor, restauranger, underhållning och mer. Du kan utforska olika alternativ inom varje kategori. Det är precis vad jag behöver. Jag vill bläddra och jämföra olika val innan jag fattar ett beslut. Med Explore Now kan du läsa recensioner, visa foton och till och med kontrollera tillgängligheten för vissa aktiviteter eller tjänster. Det är bekvämt.
Det är viktigt att ha all nödvändig information till hands innan du gör ett val. Absolut. Explorer Now har också ett användarvänligt gränssnitt, vilket gör det enkelt att navigera och hitta det du letar efter. Det är fantastiskt att höra. Användarvänliga plattformar gör surfupplevelsen mycket roligare. Ett annat alternativ du kan överväga är Choicefinder. Det ger en sammanställd lista med alternativ för olika preferenser. Det låter intressant. Ibland är det överväldigande att ha för många alternativ, så en sammanställd lista kan vara till hjälp. Exakt. Choicefinder sparar tid genom att begränsa alternativen baserat på dina preferenser. Det är precis vad jag behöver. Det kan vara tidskrävande att söka igenom otaliga alternativ på egen hand. Choicefinder erbjuder också personliga rekommendationer baserat på dina tidigare val och intressen. Det är en bra funktion. Det hjälper till att upptäcka nya saker som överensstämmer med mina preferenser. Ett annat alternativ som du kanske tycker är användbart är Brovsal. Det är en omfattande plattform som täcker ett brett spektrum av kategorier. Det låter lovande. Att ha tillgång till ett brett utbud av kategorier säkerställer att jag kan hitta alternativ för olika behov. Brovsal låter dig filtrera din sökning baserat på plats, prisklass och användarbetyg. Det är fantastiskt. Filtreringsalternativ gör det lättare att hitta exakt vad jag letar efter inom mina önskade kriterier. Dessutom, Brovsal ger detaljerade beskrivningar och ofta uppdaterad information för varje alternativ. Det är viktigt. Noggrann och uppdaterad information hjälper till att fatta välgrundade beslut. Absolut. Det är alltid bra att ha tillförlitlig information när man utforskar olika alternativ. Tack för dessa förslag, Anna. Explorer Now, Choicefinder och Brovsal verkar vara bra plattformar för att starta min surfresa. Du är välkommen, John. Jag är glad att jag kunde hjälpa. Njut av att utforska och jag hoppas att du hittar exakt det du letar efter. Tack, Anna. Jag är glad att dyka in i dessa plattformar och upptäcka en värld av alternativ. Ha kul och glad surfning, John. Jag är säker på att du hittar något som fångar ditt intresse. Jag uppskattar ditt stöd, Anna. Jag ska se till att dela mina upptäckter med dig. Jag ser fram emot att höra om dina resultat, John. Njut av surfäventyret. Tack, Anna. Jag håller dig uppdaterad. Här är för att hitta de perfekta alternativen. Lektion 11. Hitta de perfekta solglasögonen. Hej Anna. Jag tror att det är dags att hitta de perfekta solglasögonen för de kommande soliga dagarna. Hej John. Jag håller med. Ett bra par solglasögon är inte bara snygga utan skyddar också våra ögon från skadliga UV-strålar. Definitivt. Har du några förslag på var du ska börja vår sökning efter de perfekta solglasögonen? Väl, vi kan börja med att besöka några lokala glasögonbutiker. De har vanligtvis ett brett urval att välja mellan. Det låter som en bra idé. Att prova på olika par hjälper oss att hitta den perfekta passformen och stilen.
Vi kan också kolla online-återförsäljare. De har ofta ett större utbud och erbjuder bekväm hemleverans. Online shopping kan vara bekvämt, särskilt när vi har specifika preferenser i åtanke. Absolut. Vi kan bläddra igenom olika stilar, ramar och linsalternativ från bekvämligheten av vårt eget hem. Det är sant. Jag letar efter solglasögon med polariserade linser för att minska bländning och förbättra synligheten. Polariserade linser är bra för utomhusaktiviteter. De ger tydligare syn och bättre skydd. Exakt. Det är viktigt att tänka på linsens färg också. Olika färger erbjuder varierande nivåer av kontrast och ljusöverföring. Det är en bra poäng. Vi kan välja en linsfärg som passar vår personliga stil och förbättrar vår vision. Jag är också intresserad av solglasögon med UV-skydd. Det är viktigt att skydda våra ögon från skadliga strålar. UV-skydd är avgörande för ögons hälsa. Vi bör leta efter solglasögon som ger ett 100% UV-skydd. Håller med. Vi bör också överväga rammaterialet. Jag föredrar lätta och hållbara alternativ som titan eller acetat. Rammaterial påverkar komfort och hållbarhet. Det är viktigt att hitta ett material som passar våra preferenser och behov. Jag tycker att vi också bör överväga formen på solglasögonen. Olika ansiktsformer fungerar bättre med specifika stilar. Det är sant. Vi kan välja mellan flygare, wayfarers, katai och många andra stilar som kompletterar våra ansiktsdrag. Det skulle vara bra att prova på olika former för att se vilka som passar oss bäst. Absolut. Att prova på olika stilar ger oss en bättre uppfattning om vad som ser bra ut på oss. Jag är glad över att hitta de perfekta solglasögonen som inte bara skyddar våra ögon utan också gör ett modeuttalande. Jag också, John. Låt oss göra det till en rolig och trevlig upplevelse. Vi hittar de perfekta solglasögonen. Jag är säker på att vi kommer att göra det. Jag tvivlar inte på det, Anna. Med vår uppmärksamhet på detaljer och stilpreferenser hittar vi det perfekta paret. Låt oss göra det till en prioritet och ägna lite tid åt att utforska olika alternativ. De perfekta solglasögonen väntar på oss. Absolut. Anna, låt oss ge oss ut på denna solglasögonsträvan och göra ett snyggt uttalande samtidigt som vi skyddar våra ögon. Jag ser fram emot det, John. Här hittar du de perfekta solglasögonen som förbättrar både vår syn och stil. Skål för det, Anna. Låt sökandet efter de perfekta solglasögonen börja. Lektion 12. Konstgalleri. Hej Anna, jag hittade en ny utställning på Konstgalleriet. Det låter som en plan. Vilken tid ska vi åka? Hallå där. Att gå till Konstgalleriet låter spännande. Vad sägs om att vi träffas där 3 på eftermiddagen? 3 funkar för mig. Jag markerar det i min kalender. Ska vi ta en kopp kaffe innan vi utforskar utställningen? Det är en bra idé. Vi kan träffas på kaféet nära galleriet runt 14:30. Det ger oss lite tid att chatta innan vi dyker in i konsten.
Perfekt. Jag tycker om att diskutera konst över en kopp kaffe. Jag ser fram emot vårt samtal före galleriet. Jag också, John. Det är alltid intressant att höra olika perspektiv och tolkningar. Absolut. Konst har ett sätt att utlösa meningsfulla samtal och kontakter. Det gör det verkligen. Jag är nyfiken på temat för utställningen. Har du någon information om det? Ja, det är en samtida konstutställning med fokus på miljömässig hållbarhet och klimatförändringar. Det är ett aktuellt och viktigt ämne. Jag är fascinerad av att se hur konstnärer uttrycker sina åsikter om dessa frågor. Samma här. Konst har ett unikt sätt att öka medvetenheten och väcka tankar. Det är fascinerande hur konst kan förmedla budskap och känslor som ord ibland kämpar för att uttrycka. Jag kunde inte hålla med mer, Anna. Det är därför jag tycker att konst är så fängslande och tankeväckande. Jag är glad att vi delar samma uppskattning för konst. Det kommer att göra vårt galleribesök ännu roligare. Definitivt. Att utforska konst tillsammans lägger till ytterligare ett lager av djup till upplevelsen. Jag föreslår också att vi tar oss tid medan vi går igenom utställningen. Det är viktigt att absorbera och uppskatta varje konstverk. Jag håller helt med. Att rusa genom galleriet skulle minska påverkan av konstverken. Låt oss vara fullt närvarande och fördjupa oss i den konstnärliga resan. Det låter som en plan, Anna. Vi tar oss tid och låter konsten tala till oss på sitt eget unika sätt. Jag är glad över vårt galleribesök. Det kommer att bli en underbar eftermiddag med konst och konversation. Jag delar din spänning, Anna. Det är stunder som dessa som gör livet mer levande och uppfyllande. Absolut. Låt oss omfamna möjligheten att uppleva konst och ansluta på en djupare nivå. Jag kan inte vänta på vår konstfyllda eftermiddag. Tack för att du föreslog den här planen, Anna. Du är välkommen, John. Det är ett nöje att dela dessa erfarenheter med dig. Vi ses på galleriet. Vi ses där, Anna. Ser fram emot vårt konstäventyr tillsammans. Lektion 13. Justerbara band för en perfekt passform. Hej Anna. Har du lagt märke till att de flesta hattar idag har justerbara band inuti för en perfekt passform? Hallå där. Ja, jag har. Det är en fantastisk funktion som gör att vi kan anpassa passformen efter vår huvudstorlek. Definitivt. Det är mycket bekvämare än att förlita sig enbart på den fasta storleken på hatten. Jag håller med. Justerbara band garanterar en bekväm passform för alla, oavsett huvudstorlek. Det är särskilt användbart när du köper hattar online eftersom vi inte kan prova dem i förväg. Det är sant. Med justerbara band kan vi finjustera passformen även om hatten kommer något större eller mindre än förväntat. Jag har också märkt att justerbara band är vanliga i klockor. De gör det lättare att uppnå en bekväm handledspassform.
Ja, justerbara klockarmband är bra eftersom vi kan anpassa dem till vår föredragna täthet eller löshet. Det är mycket bättre än att ha ett klockarmband i fast storlek som kanske inte passar perfekt. Absolut. Ett välutrustat klockarmband säkerställer att klockan stannar på plats och inte glider runt. Det är sant. Det är viktigt för både komfort och funktionalitet. Justerbara band är inte bara begränsade till hattar och klockor. Jag har sett dem i skor också. Verkligen. Det visste jag inte. Hur fungerar justerbara band i skor? I vissa skor använder de justerbara remmar eller snören som gör att vi kan dra åt eller lossa passformen efter behov. Det är intressant. Det måste vara till hjälp för personer med olika fotbredder eller båghöjder. Exakt. Det ger mer flexibilitet och säkerställer en bättre passform för olika fotformer. Justerbara band verkar vara en praktisk lösning för att uppnå en perfekt passform i många olika produkter. De gör definitivt våra liv enklare och bekvämare. Det är en liten men betydande funktion. Jag håller med, Anna. Det är fantastiskt hur sådana enkla innovationer kan förbättra vår övergripande upplevelse. Absolut. Det visar att genomtänkt design kan göra stor skillnad. Jag kommer definitivt att leta efter produkter med justerbara band i framtiden. De erbjuder mångsidighet och en bättre passform. Det låter som en plan, John. Det är alltid värt att överväga komforten och justerbarheten hos de produkter vi köper. Jag kunde inte hålla med mer, Anna. Låt oss omfamna bekvämligheten och den perfekta passformen som justerbara band ger. Absolut, John. Det är de små detaljerna som kan ha stor inverkan på vår vardag. Bra sagt, Anna. Här är bekväma och välutrustade hattar, klockor, skor och mer. Lektion 15. Uppskatta färdigheter och favoritartister. Hej Anna, har du sett den senaste föreställningen av den Trollkarlen? Inte riktigt min kopp te, men jag uppskattar hans färdigheter. Hallå där. Jag har inte sett det än, men jag har hört bra saker om hans magiska trick. Rätt nog om det inte är din preferens. Ja, magiska shower brukar inte fängsla mig, men jag kan beundra det engagemang och talang som krävs för att utföra dem. Absolut. Det är imponerande hur trollkarlar kan skapa illusioner och lämna oss i vardnad. Så, vem är din favoritartist eller artist? Någon som verkligen fängslar dig? Det är en tuff fråga. Det finns så många begåvade artister där ute. Men om jag var tvungen att välja skulle jag säga att min favorit är en samtida dansare som heter Mia. Jag har hört talas om Mia. Hennes föreställningar är kända för sin nåd och känslomässiga djup. Ja, exakt. Hennes förmåga att förmedla känslor genom rörelse är extraordinär. Det är fascinerande hur olika konstformer kan väcka så kraftfulla känslor hos oss. Definitivt. Varje konstnär tar med sig sitt unika perspektiv och stil, och det är otroligt att bevittna deras kreativitet. Jag håller med.
Konst har ett sätt att ansluta människor och röra deras hjärtan. Det är konstens skönhet. Det gör att vi kan utforska och uppleva känslor på ett djupgående och meningsfullt sätt. Absolut. Och det är underbart att vi alla har våra egna preferenser och favoriter. Ja, våra preferenser tillför mångfald och rikedom till konstvärlden. Så, förutom Mia, finns det några andra artister som har lämnat ett bestående intryck på dig? Definitivt. Jag beundrar arbetet av en klassisk pianist som heter Alexander. Hans föreställningar är hisnande. Jag har hört talas om honom också. Hans pianofärdigheter är exceptionella och han ger så mycket passion till sin musik. Ja, hans föreställningar har kraften att transportera dig till en annan värld. Det är fantastiskt hur konstnärer kan skapa en upplevelse som överskrider vår vardag. Det är konstens magi. Det gör att vi kan fly, reflektera och ansluta till något större. Det är sant. Konst har förmågan att inspirera och lyfta oss på sätt som ord ofta inte kan. Absolut. Det är ett universellt språk som kan förstås och uppskattas av människor från alla samhällsskikt. Jag är glad att vi kan uppskatta olika konstformer och finna glädje i olika konstnärers talanger. Jag också, John. Det är ett bevis på storheten och skönheten i den konstnärliga världen. Verkligen. Låt oss fortsätta utforska och fira konst i alla dess former, från magi till dans, musik och vidare. Jag kunde inte hålla med mer, John. Här är konstnärerna som berikar våra liv och ger skönhet till världen. Skål för det, Anna. Må vi alltid hitta inspiration och glädje i konsten som omger oss. Lektion 16. Välja mellan en bärbar dator och en surfplatta. Hej Anna, när det gäller teknik, tycker du att det är bättre att få en bärbar dator eller en surfplatta? Det beror på dina behov, men surfplattan erbjuder mer lagringskapacitet. Hallå där. Det beror verkligen på vad du kommer att använda den till. Tabletter är bra för bärbarhet och underhållning, men bärbara datorer erbjuder mer funktionalitet. Det är sant. Om du behöver en enhet för produktivitetsuppgifter som att skriva dokument eller redigera foton, kan en bärbar dator vara det bättre valet. Absolut. Bärbara datorer har vanligtvis mer processorkraft och ett komplett tangentbord, vilket gör det mer lämpade för arbetsrelaterade aktiviteter. Men om du huvudsakligen konsumerar media, spelar spel eller surfar på internet, kan en surfplatta vara ett bekvämt och mångsidigt alternativ. Ja, surfplattor är lätta att bära med sig och erbjuder pekskärmsfunktionalitet, vilket kan förbättra vissa uppgifter. En annan fördel med tabletter är tillgången på en större lagringskapacitet. Du kan lagra fler appar, filer och media på en surfplatta jämfört med de flesta bärbara datorer. Det är en bra poäng. Om du har många filmer, musik eller foton som du vill ha med dig kan en surfplatta ge gott om lagringsutrymme. Å andra sidan kommer bärbara datorer ofta med större skärmar, vilket kan vara fördelaktigt för uppgifter som kräver mer visuell fastighet. Exakt.
Om du arbetar med komplexa kalkylblad, videoredigering eller grafisk design kan en större skärm på en bärbar dator vara bekvämare och effektivare. Bärbara datorer tenderar också att ha fler anslutningsalternativ, till exempel USB-portar, Ethernet-portar och HDMI-utgångar, vilket kan vara användbart för anslutning till externa enheter. Det är sant. Tabletter har vanligtvis färre portar och är mer beroende av trådlösa anslutningar. Det är värt att överväga dina specifika behov och preferenser innan du fattar ett beslut. Ta hänsyn till de uppgifter du ska utföra och den rörlighet du behöver. Definitivt. Att bedöma dina prioriteringar hjälper dig att välja den enhet som bäst passar din livsstil och användningsmönster. I slutändan har både bärbara datorer och surfplattor sina egna fördelar och begränsningar. Det handlar om att hitta rätt balans för dina behov. Absolut. Det är viktigt att väga för- och nackdelar och fatta ett välgrundat beslut baserat på vad du värdesätter mest. Så om du var tvungen att välja mellan en bärbar dator och en surfplatta, vilken skulle du luta dig mot? Personligen skulle jag luta mig mot en bärbar dator eftersom jag skriver och redigerar mycket. Men jag kan se tilltalandet av en surfplatta för dess portabilitet. Jag förstår. Det handlar om att hitta rätt verktyg som överensstämmer med dina specifika krav. Exakt. Och tekniken fortsätter att utvecklas, så det är bra att hålla sig uppdaterad och utforska de senaste tillgängliga alternativen. Bra sagt, Anna. Låt oss omfamna tekniken som förbättrar våra liv och hjälper oss att uppnå våra mål. Skål för det, John. Här är att fatta välgrundade beslut och utnyttja tekniken till sin fulla potential. Skål! Må vi alltid hitta rätt enheter som tillgodoser våra behov och gör våra digitala upplevelser sömlösa.